Vissa ödlor har förmågan att byta färg för att anpassa sig till sin omgivning eller kommunicera med andra ödlor. Kameleonter är kända för att vara mästare på att byta färg. Men visste du om att andra ödlor som vissa geckoödlor eller vissa agamor också har förmågan att byta färg? Det finns dessutom flera andra exempel på ödlor som också har förmågan att byta färg. Vill du lära dig mer om ödlor? Tryck på följ.